Hej, jag heter Daniel Anestav och jobbar på Stövardalens förskola i Stockholm som kock. Den här powerpointen är en del av min examination för att bli diplomerad måltidspedagog. Förskolan har 4 avdelningar och 64 barn och jag valde 4 barn som fyller 6 år i år och är blivande skolbarn då det kändes som ett lagom antal. Jag valde att visa barnen äpplets väg från jord till bord, tillbaks till jord för att ge barnen mer förståelse för hur vår natur och vårt ekosystem fungerar och att allt går i en cirkel. Vi har även pratat om vad är måltidspedagogik och specifikt sapere. Med detta projekt har jag velat ge barnen en möjlighet att lära sig om måltidspedagogik och att allt går i en cirkel och vilka resurser som krävs av naturen för att äpplet ska bli till. Vad är då måltidspedagogik? För mig handlar måltidspedagogik mer om ett förhållningssätt än om en metod och lärande. Genom måltidspedagogiken vill jag skapa förutsättningar för goda levnadsvanor och viljan att våga prova nya grönsaker, frukter och maträtter. En stor del är att göra det okända känt och att inte känna att man måste smaka bara för att kompisarna smakar. Alla har rätt att säga nej och att ha sin egen smak. Att då få känna, lukta och titta på en grönsak eller frukt som man kanske inte tycker om eller är okänd med kan göra att man till slut vill smaka och till slut kanske tycker om. Om man bara byter färg på en grönsak eller frukt så kan det göra barnen osäkra på vad de ska smaka. Så att man måste börja om processen med känna, lukta och klämma. Pedagogerna och kockarna har en jättestor del i att barnen vågar och vill prova nya smaker genom uppmuntran och att vi vuxna själva smakar på allt och barnen gärna tar efter vuxnas beteende. Så här är vi vuxna en jättestor del i att barnen vill smaka. Sen att lära sig att våga prova nya grönsaker, frukter och råvaror och att alla har rätt till sin egen smak kom lite av sig själv under projektets gång då alla inte ville smaka på alla konsistenser eller tvekade att smaka någon gång. Och då blev det en diskussion om att man behöver inte tycka om allt och man behöver inte smaka om man inte vill. För att kunna odla och visa hur ett äpple blir till så börjar vi med att titta, känna och lukta på ett äpple, både utanpå och inuti. När vi satt och tittade på färgen så säger ett barn, men titta, det är ju kamouflagefärgat, vad häftigt! Vilket äpplet också var, då det var lite brunt. Kärnorna från äpplet fick de plocka ut och lägga på tork för att några dagar senare kunna odla. Redan här har vi både hunnit träna på finmotorik och matematik för att kunna fortsätta med nästa övning. Efter några dagar hade kärnorna torkat och det var då dags för att odlas. Barnen fick uppklippta mjölkpaket för att tänka ännu mer på våra resurser och lära sig att återanvända det vi redan har. Här fick alla barnen en egen mjölkförpackning att odla i och förväntan på att det skulle komma upp ett äppelträd var stor. Redan efter 3 dagar kunde vi börja se lite grönt i en av odlingarna. För att de skulle förstå processen med jordens ekosystem så gjorde vi en masskompost av våra matrester. Vilket är en sak som matrester kan användas till. Det andra stora användningsområdet för kompost är biogas som våra lastbilar kan köra på. Maskar tyckte de flesta lät lite läskigt att hålla i när jag sa att vi skulle ut och leta mask. Så de diskuterade vilket sätt som var det bästa för att ta i masken med. Då de trodde att de var lite kladdiga och slämmiga och de kom fram till att en engångshandske var det bästa. Så det fick det bli trodde både barn och vuxna. För att när det väl var dags att plocka upp maskarna från naturen så blev det så att ingen använde handske utan alla tog i dem med händerna och var jätteglada att kunna mata vår kompost med maskar. Här har vi vår välmående kompost efter 3 veckor och man ser hur maskarna har gjort gångar genom allt material. Här fick barnen prova alla sina sinnen inom sapere då det blev både doft, smak och konsistens som skulle testas. Jag ville se vad de tyckte om olika konsistenser på äpple genom att låta dem prova äppelmos, rivet äpple och äppelklyftor. Och ett av svaren jag fick var att det rivna äpplet såg ut som pizzasallad. Oj, vilken besvikelse det var när det inte var det. Här har vi lurat ögat vad det är vi ska prova. Några dagar efter testet så fick de prova allt igen, men denna gång med förbundna ögon så att de inte kunde se vad de smakade. Nu blev det svårare för dem att komma på vad det var de smakade, fast att de smakade i samma ordning som gången innan. En av de saker jag märkte när de smakade med ögonbindel var att alla hade svårt att träffa munnen med skeden,
så det blev en bra träning i motorik och kroppsuppfattning. De sista övningarna med barnen fick de vara med mig i köket och laga mellanmål som dagen till ära var äppelpaj med vaniljsås till hela förskolan. De fick mäta upp allt som vi behövde och blanda ihop smuldegen för att sedan även blanda kanel och socker på äpplena. Nu kom även problemet med att bli kladdig upp igen, så det blev på med engångshandskar och blanda. De frågade mest denna gång var, när får vi smaka och hur mycket får vi smaka? Samtidigt som de stod med händerna i bunkarna. Mer stolta killar som efter 45 minuter lämnade köket med pajer i ugnen är svårt att hitta. De blev faktiskt ännu mer stolta när pajerna skulle serveras på avdelningarna och kompisarna blev så glada för mellanmålet. Att få se killar som är 6 år med attityd och alltid ska vara tuffa, mjukna och bli så glada gör att jag uppskattar ännu mer det jag gör och vill lära ut måltidspedagogik till fler.